Hej igen och välkomna än en gång till White Road. Vad händer? Vibrant Life. Idag har vi hyrt skotrar och kört omkring på Kolanta och det är jätteroligt. Det är supervarmt, kanske 34 grader. Så att titta på en skoter är avslappnande och det här. Annars också så det svalka. Nu är vi här på en lite, vad heter det, en strand som är lite utanför. Här är inte så massor med turister. Det är det nog inte annars än på Kolanta. Och här är en liten söt bar som vi nu tar en mellantuggare på före vi fortsätter med våra skotrar upp i bergen. Det här är våra skotrar som vi har kört med där. Mycket fina exemplar. Åh, nu får vi. Välkommen till Backpackers FAQ. Vi har fått några frågor. Den första frågan är av min mamma. Frågan är, finns det hostell överallt där ni har varit? Och är det lika billigt överallt som ni har berättat? Jo, det har nog funnits hostell överallt som vi har varit. Men priserna har varit ganska olika på olika ställen, fast överlag ganska billiga nog. Men vi har bott på hostell som har varit allt från 2,80 euro per natt till vad har det dyraste varit, kanske något 11 euro eller så. På KPP var hostellen ganska dyra och ganska dåliga, inte jättefräscha och trevliga och så. Men på de flesta andra ställen har det varit både bra och dåliga hostell och billiga priser. Alltså, Phoebe och Phuket har varit typ dubbelt dyrare hostell än Chiang Mai. Eller? Ja. Det var skit. Stort sa du. Så vad har varit finaste stället hittills? Och varför? Finaste naturen, omgivningen, så Phoebe Island och Bamboo Island. Men det beror. Det var dyrast där också. Och lite stressigt turist sådär. Så finaste, skönaste bäckan är nog Kolanta. Ja, Kolanta känns också, det är turistigt, men det känns ändå ganska sådär lite mera som riktiga Thailand. Det finns ändå mera liksom, det känns som att folk lever här ändå på något sätt. Det är inte bara ett turist och hej som man har byggt upp. Ja, det var Otso som ställde den förra frågan. Och Otso har också en annan fråga som är att är det lätt att komma i kontakt med lokalbefolkningen? Och har vi, om vi har snackat någonting
med thailändare om den politiska situationen här. Och det är lätt att komma i kontakt med thailändare. De talar gärna, fast de inte ens kunnat så mycket engelska, så de tycker om att ta kontakt med turisterna. De tycker om att prata mycket, men att det, vi har kanske inte ännu träffat sådana thailändare som skulle ha varit så mycket engelskkunniga att de skulle kunna, berätta om den politiska situationen. Men faktiskt idag så var det en kvinna som hyrde åt oss skotrar som i samma veva var chockerad över den politiska situationen och pekade på TV:n och visade oss att det pågår demonstrationer i Bangkok. Det är nog det närmaste vi har kommit till en diskussion om politiken och aktuella händelser i Bangkok, Thailand just nu. Men att, nej, inte egentligen. Men jag misstänker att om man skulle försöka skulle man kunna hitta folk som skulle vilja tala om det. Ja, kanske vi ännu kommer i kontakt med någon, så får se.